Hej hej och hjärtligt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Jajamän, och välkomna tillbaka till SnowRunner. Ja, om ni märker så kanske ni märker att det är betydligt bättre bild nu på mig. Om ni nu vill ha mig i bättre upplösning. Jajamän, ny kamera helt enkelt. Vi hoppar direkt in i spelet. Okej, jag hade tänkt så här. Nu ska vi se. Fan. Är den här? Ja, precis. Town Movies 1. Vi ska... nu ska se här. Metal Beams ska vi hämta här. Och sen Wooden Planks ska vi ha här. 6 stycken. Och det ska då till Movie Town... eller Town Movies 1. Ja... Så jag tänkte att vi kör igång. Det här kommer bli en lång video, bara så ni är medvetna om det. Yes. Jag tänker så här att... jag tänkte först att vi kanske skulle försöka köra allting på samma gång. Men jag tror nog inte det går. Jag funderar på den här först. Men jag tror fan att vi... Vi måste... vi måste nog... Åh... Där. Vi säljer den. Vi får ta en annan. Typ den här. Nej. Någon annan. Den här kanske. Den får vi ta istället. För jag tänker så här att vi åker och hämtar den här Wooden Planks först. Och den här... vi tar en tuta på det. Yes. Jag tänkte den här är nog bra att ha. Wooden Planks var det ja. Metal Beam. vi är där. Då ska vi ska överbroa. Och sen ska vi hit tror jag. Mot en planks. Dit ska vi. Jävlar, vilket stök. Ja, det är bara att köra. Fy fan. Det här kommer ta lång tid, tror jag. Men ni får hänga med. Jag tänkte att vi skulle köra en oklippt video igen, faktiskt. Ja, så är det faktiskt. Jävlar, det här var ju den. Hur har jag tänkt här? Jag har inte tänkt alls. Får se om jag kommer fram här. Jag vet inte fan hur jag ska vända ens. Bara en sån sak. Det är... Oops. Jag behöver inte ha lamporna på här. Jag har stått väldigt mycket på tomgång. Nej, men vi klarar oss, tror jag. Det är inte extrema avstånd så. Så jag tänkte att vi kör... Jag tror vi ska klara oss på det här faktiskt. Ja. Återigen blir det dåligt med luft här inne. Dåligt med syre här inne. Jag vet inte alls hur man ska vända eller någonting med den här. Fan, det är med nöd och näppe som vi... Visst kommer vi... Ja, vi chansar. YOLO. Men jag tänker den här... trucken är ju väldigt stor. Åh, jävlar.
Men sväng då för helvete. Så. Han är starkare, så bara en sån sak. Så vi får se hur bra det här blir egentligen. Det kanske inte alls blir bra det här. Då undrar jag. Ja, det är väl bara. Nu ska vi se här. Nej, jag kan inte. Det finns ingen suspension på den där. Nu smäller vi väl någonting här förstås. Nej, faktiskt inte. Vad som fan. Här däremot. Han är ju rätt så hög ändå. Visst, fan, lite slår vi hakan i, men vad gör det om 100 år? Nej, det här var inte bra. Det här var inte bra. Förbannat. Går då diffa den här, tror jag. Det gick. Nej, det gick ju inte. Förbannat. Så. Nej, vi måste ha diffen. Men. Nej, helvetes. Skit också. Ska vi behöva ta en paus eller? Nej, det ska vi inte göra. Nu då. Då sjunker vi ju ännu längre ner. Hur gör vi det här nu då? Får vi köra ut i det djupa drickat kanske då? Ja, det är bara att diffa på och testa och hoppas på det bästa. Varför gjorde jag inte så här från början? Jag säger då det. Det här går skitbra. Nu så. Är vi framme nästan? Nej, det är vi inte. Ska vi upp här eller? Nej. Vi ska vidare här. Här då. Här kanske vi får ta det lite lugnt. Lugna gatan. Han också. Nu kör vi sönder både lastbil och... Men fan. Nu så. Det finns inga missions heller där man kan... där man kan... fixa. Undrar om det här går. Jo då. Nej, det gick inte. Vi får diffa. Nej. Ta lite fart istället då. Så kanske. Nu så.
Okej, då ska vi försöka backa in här nu då. Eller skulle man kommit från andra hörlet? Det vet jag faktiskt inte. Nu kanske vi får diffa. Precis. Jag säger ju det. Det är... Nu ska jag säga wooden planks. Och sen då? Nej, då körde vi slut på den där. Det var ju förbannat också. Wooden planks. Vi kunde tagit det. Ja, vi får ta det på hemvägen då. Ja, just det. Vi måste göra så här. Fan. Nu tar du ju stopp där också. Förbannat. Jag undrar om vi ska... Vi måste ju kunna vända någon jävla stans, tycker jag. Någonstans. Här är ju tjej ett ställe. Kan man vända här då? Jo, men det här kanske går. Det här gick skitbra. Nej. Nu då. Jo då. Så. Nu så. Nu är det bara att köra. Om vi kommer runt där utan att klippa skylten. Det gick jättebra. Då kör vi tillbaka då. Vi får nog köra ner i lera här. Annars så blir det inte bra. Alltså tänka sig att... Ni tycker det är så kul. När jag gör bort mig här. Det uppskattar jag. Det är inte så att jag... Inte så att jag gör bort mig med flit. Det är inte något roligt. Nej, så är det inte. Det är så att jag är så här dum i huvudet. Åh, jävlar. Jag kom över. Vi får ju plats med två till i alla fall. Eller... Vad var det? Fem? Fem stycken. Okej, då ska vi ju försöka bocka in här då. Det är ju inte det jävla lättaste, jag tycker. Oops. Nej, då backar vi nu då. Nej. Nej, nu kommer jag sitta fast benhårt. Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde jag ju fan också. Nu då. Ha, jag slog av
fyrhjulsdriften, det är ju dum i huvudet på riktigt, Tompa. Aha, nu då? Förbannade jävla förarjävel. Ja, det här är ingen kanal för barn helt enkelt. Så är det bara. Nej, men fan. Nej, nu, ja, vi chansar. Så, och sen då? Kommer vi runt den här jävla trädet? Det gör vi ju inte. Förbannat. Hur gör vi då? Nej, vi måste ju backa igen. Nej, men nu har jag ju bajsat ner mig totalt här. Fan också. Och så allt gott folk, det här är ett långt avsnitt. Det är bara att inse att det här kommer bli... Har ni hela dagen på er? Så ja. Varsågoda här. Nu då? Ja, då kör vi så här nu. Så. Och sen får vi backa igen. Så. Och nu så kör vi rakt fram. Och sen upp här kanske. Ja, då klipper vi den här brevlådan. Jag skiter i det totalt. Wooden planks. Hur många har vi nu då? 3. Av 5. Ja, det är bara att köra. Hur gör vi det här då? Så. Och sen så. Det får bli lågväxel alltså. Ja, det blir det. Nu ska vi väl för fan kunna komma runt det här skiten. Eller? Jo då. Här slog vi ihjäl oss igen. Förbannat. Bäst att ha diffen på kanske. Tills vi kommer loss. Jag måste bara kolla på kartan här nu. Metal. Nej, vad heter det? Wooden planks. Ja, det är nästa här. Då ska vi se. Om vi kanske kan försöka managa och manage
att backa in här. We have to back in to the brädgård, eller vi ska sno från bygget här. We have to sno some trä virke from the bygg. Nu åker vi ner i... Nej, det här var ju inte bra. Nej, nu skiter vi där. Kommer vi... Så, kanske. Vi kommer... Bara, det rör ju på sig i alla fall. Någlunda. Bara vi kommer bort från det här jävla räcket. Jag hatar. Idiot jävel. Nu då. Ja, nu har vi snart ingen motorjävel kvar. Bara så... Loss. Så. Nu då. Och sen backar vi igen. Backa igen. Så. Och så, nu då. Nu kör vi framåt. Jag orkar inte med den här jävla hög- och lågväxel skit. Så då. Nu backar vi. Så vi inte fastnar i... Nu då. Och sen... Nej, det går ju inte det här. Fattar du la? Vi får köra ända fram hit då, då. Så. Nu får vi backa. Nu får vi backa åt rätt håll. Så. Vri släpet då. Ja, nu har vi det här jävla trädet då. Titta vad bra det går. Jag säger då det. Och rätt i den här jävla bajspölen då. Så där. Alltså du är ju stjärna Tompa på att backa besläp. Tänk om jag kunde vara det IRL då. Hur många... Fan, det ju, finns ju inte wooden planks tillräckligt, eller? Åh, herregud. Vi kunde ju kört dit från början, fan. Vi får ta dit, vi får åka dit någon annan, eller ja, efter det här. Vi måste lämna det här, för nu har vi fullt på släpet, tror jag. Tror jag. Nej, det har vi fan inte. Men jag tänker att det får vara nog så här. Oj. Det får vara nog. Det är tungt som det är, liksom. Och tillräckligt med ångest.
Oh, yeah. Oj, förbannat. Ja. Vi kan inte. Vi har ingenting att laga den här. Oj, jävlar. Vi skulle ner i dopp. Vi skulle ner i plurret här. Så, nu så. Fan vad det är. Ja. Men vi gör så här. Där var ni. Och så får kika också. Vi tar lite paus. Det ska bli tumnagel time. Jajamän. Nu så kör vi vidare då. Hur fan det här ska gå till. Ja, har vi kört fast nu också? Nej, vi måste ju kunna komma upp på den här jävla gröten. Och sen då? Fan! Nu då? Går det eller välter vi nu? Så där då, kanske. Förbannat. Vi har problem, gott folk. Det är så jävla mycket problem. Nu då. Bara för att liksom få hjälp att lyfta upp den lite, kanske. Fan också. Bara vi kommer lite längre fram. Jo då. Nu så. Som sagt, var beredd på ett långt avsnitt här. Med mycket lera, mycket regn, mycket svordomar och en jävla massa ångest. Ja, då har ni det här avsnittet igen, lite nask. Är det här dumt att köra här, eller? Nej, kanske inte var det. Det gick bra, jädrar. Nu så. Behöver inte diffa hela vägen, då kommer det ta hur lång tid som helst det här. För vi är tungt lastade nu. Alla de här träbitarna jag har på här. Snackat om plankar alltså. De plankar ända in till stan alltså. Så är det. Jag behövde driffa på den här.
Det trodde jag faktiskt inte. Nej, säger tjej. Jag var ju ner i gröten och härja. Nu är det ju en typ nästan bara... Ja, nu är det nästan bara... Väg. Vanlig väg kvar. Jo, där borta vid fabriken också. Vad var det vi skulle ha där då? Metal... Beams. Var det det? Tänk om vi får med oss det nu. Men det tror inte jag. Det tror inte jag att skit på. Vi kommer inte kunna ha... Vi kommer inte alls kunna ha någon... något mer på det här kan jag säga. Ska vi se. Ja, det är inte myrsoppa kvar i alla fall, men det är ett som är säkert det. Ska jag köra här eller? Vi har ju varit med om värre kan jag tycka. Vi har varit med om värre. Eller hur, gott folk? Nu så. Ja, jo. Men vad ska de med allt det här skiten till? Nej, det är ingen idé och jag funderar på om man skulle testa och göra lite... Oh! Göra lite metal beams, men nej. Det är nog dumt. Vi lämnar in där sen är det en till på den plank. Och sen är det metal beam. Så det kommer nog bli... Det kommer nog bli rätt så bra det här faktiskt. Men det kör vi med en vanlig långtradar. Tjosan. Hejsan. Hoppsan. Faller allra. Och det är så varmt också. Det är så jävla varmt. Men jag kanske tar av mig. Oh. Kanske höja lite så här då. Så. Jag borde ha typ så här in-ear hörlurar istället. Jag måste bara se vad det var vi skulle någonstans. Vi skulle hit. Jävlar. Ja, det fan, vi ska ta oss upp dit eller om man ska... Man får ju köra dit och sen backa upp eller någonting. Nej, det kanske inte behövs. Nej, det behövs inte, gott folk. Vi kör rätt upp här bara. Om han kan komma runt här. Nej, det här kommer inte gå. För att du körde fel, ditt jävla härketompa. Åh herregud, jag har kört fel. Men gott folk, det är ju precis det som... Då är ju allting som det ska vara. Ja. Det är ju det. Ska vi se om vi kommer runt här nu då. Ja. Med nöd och näppe.
Då ska vi se här. Så. Pang, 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 pang. Då är det 2 stycken wooden planks kvar och 2 metal beams. Det ska vi väl kunna ta. Fan också. Det känns, nu tar vi och gör dag här, gott folk. Så. Jag måste bara kolla på kartan här nu. Där har vi soppa. Och där har vi generator. Jävlar, vi måste ju ha en generator dit. Vi får svänga hitåt. Hur fan var jag duktig på att backa alltså. Nu, ja, det finns ingen högväxel så det går inte så fort. Nu ska vi göra så här faktiskt att vi ses när vi är uppe i garaget, för det här kommer ta en stund att köra dit. Så får vi se hur vi ska ordna till den här, hur vi ska ta med oss generator och hur vi ska ta med oss någon, ta med oss något mer. Eller ja, om vi kan koppla allting i ett enda tåg så att säga. Men vi ser, vi ses uppe vid garaget helt enkelt. Jajamän. Då är vi tillbaka i garaget då. Jag tänker så här. Undrar om vi ska ta och vi säljer det här. Vi recoverar den här. Sen får vi se. Om vi kanske ska plocka upp någon sån här. Nu ska vi se den här. Känns som att den här är bäst. Jag tror att den hade bästa. Jo, den hade bra. Jag måste bara kolla. Där har vi faktiskt en någon slags anslutning där. Då måste vi kunna vad heter det? Vi måste ha ett släp med oss. Och vi måste ha en generator med oss. Undrar om vi måste köra upp en generator dit först. Så. Vi gör så här. Vänta, ska vi se om det finns någon. Nej, det går inte att koppla någonting på där. Ja. Vi får ta en
en extra tur med den här, sen får vi antagligen recovera så vi kommer tillbaka hit sen, och sen får vi ja, det blir lite stök, men det, som sagt, jag har tjatat om det, och det här kommer vara ett långt avsnitt. Det kommer nog vara närmare timmen, det här avsnittet. Det tar sin tid här, kära vänner. Jävlar, vi ska in här. Nej, jag trodde jag inte hade allwheel-driven på, men det hade jag. Vad var det vi skulle göra? Det var metal... Nej, det var Boden Plank som vi skulle få till här. Då kan, det är ju bara två stycken. Så de tänkte att de kan vi faktiskt ta här, och då är vi klara här. Oh! Helvete, Lars-Olof. Då kan vi faktiskt ta med dem. Jag tror att vi kan... Han kan ta två stycken på den här, va? På den här lastbilen. Åh! Oh! Smäller... Nej. Jävlar! Du är dum i huvudet, Tompa. På riktigt. Kör nu då! Så. Nu ska vi se här. Refuel. Generatorn har full tank. Jag säger då det. Då behöver vi faktiskt inte... Jävlar, vi måste ha en till lastbil. Men hur fan ska vi annars kunna driva den här? Kanske inte går på något annat sätt. Ja, så. Turn on generator. Detached trailer. Ja men jävlar, det går. Ja, vi kör under det här fikabordet nu. Skit i det. Det här gick ju inte bra. Kom igen nu då. Nu då. Han står där och spyr avgaser. Det är inte bra i på sikt. Cargo store. Short logs. Var fan har vi det då? Vänta lite här nu. Är det den som har... Går det att se? Vad är det vi har på den? Yeah.
svårt att se någonstans det här. Vad är det vi har på den här? Jag vet inte det. Tänk om det är short logs. Vi chansar på det. Nu blir det så här. Nu kommer det bli ännu längre avsnitt än det vanligt. Vänta lite här nu. Nu måste vi runt hela kiten här. Nej, vänta lite här nu. Fan, vi kommer runt här. Undrar om vi... Ja, fan, det gör vi. Det är bara att köra. Fan vad bra. Men vi gör så att vi ses när vi är framme dit vi ska. Ja, men vi tar en liten paus. Vi får hänga med en bit där i alla fall. Man vet ju aldrig om det går åt helvete. Då vill vi se det, eller hur? Ja, ni vill se det. Helvete, den har inte all wheel drive på den här nämligen. Ja, det har varit jävligt varmt i alla fall de här senaste dagarna. Förutom det drog ju över världens oväder här över Sverige. Vårt avlånga land. Klarade ni från det eller... hamnar ni mitt i det? Skriv en kommentar. Det kan väl vara typ dagens fråga. Hur drabbades du av ovädret eller klarar du dig? Och om du drabbades av det, är du rädd för åskan? Eller har ni någon... Har ni någon speciell händelse så där som just ni associerar till åska och åskoväder så där? Så kan ni gärna berätta det. Det var intressant. Jag kan ta och berätta en sak sen. Kanske blir det en story time eller någonting. Någon gång. Fan, är det slut på soppen nu, eller? Nej, det är det inte. Jag undrar om vi kan... Som sagt, jag hoppas att det här är... är tillräckligt nu. Fan. Åh jävlar. Vilken sväng om. Jag undrar om det går att leverera här nu då. Det måste det väl kunna göra. Unload. Så. Undrar om vi kanske kan... Nu ska vi se här. Medium planks. Wooden planks. Nej.
Wooden planks. Short logs var det vi behövde. Förbannat också. Hur fan ska vi ta på det? Wooden... Nej, short logs. Vi tar en liten paus. Igen. då... Och jag tänkte ut hur det här kommer bli. Och vi kommer inte hinna klart med den här. Det kommer bli alldeles för lång video. Vi fixar de här metal beams. Och sen så får nog avsnittet vara slut. Vi måste... För nästa gång får vi försöka hitta... hitta där vi kan... Hämta såna här medium logs. Jävlar. Det är det som är det får bli nästa video. Det blir mycket att göra då. Det här gick ju jävligt bra. Sen får vi inte glömma att ta med soppa till generatorn där, för den står på. Jag glömde stänga av den. Vi kör fram hit så. Sen gör vi så. Change truck. Nej, vi behöver inte stop engine. Turn on generator. Så. Nu. Change truck. Metal beams. Pang. Så. Då har vi. Pang, pang. Ja, det var det som gick på där. Då ska vi se. Change truck. Turn off. Då stänger vi butiken där. Nej, vi ska byta tillbaka till rätt kärna också. Då kör vi ner till stan helt enkelt. Då ska vi se om vi kan vri på hjulen här så de... Det där gick bra. Då kör vi ner till stan nu och lämnar det där on set. Så får vi se hur vi löser det där med... Vi måste ju hitta wooden plank någonstans. Eller vad säger jag, medium longs måste vi ha. Medium stockar. För det är otroligt viktigt. Otroligt viktigt. Det är fruktansvärt viktigt. Som Dag Otto skulle sagt. Dag Otto Flink. Jag menar, Dag Otto Fink, Kungliga Svenska Postverket. Ja, det vore någonting kanske. Imitera Dag Otto en hel video. Kanske inte så här lång, utan bara någon... Kommer jag... Nej, det där var ju fel. Jag körde ju fel förut. Det är upp hit vi ska. Jävlar! Förbannat också. Ja, nästan exakt en timme. Nej, 50 minuter. 55 minuter typ. Kommer den här videon vara. Så. Pam, pam.
står de om den jävla wooden planks. Då, men det får vi som sagt hitta någon annan gång. Jag får försöka leta efter det tills nästa video helt enkelt. Men, hoppas ni tyckte det här var kul. Glöm inte att tumma upp den här videon och tumma upp för en betydligt bättre bild också på min webcam. Det är egentligen en vloggkamera, så småningom här så kommer ni kanske få lite, ni kommer inte få se så mycket vad som, hur det ser ut här hemma, för det vill jag hålla privat. Möjligtvis i köket då, för det blir lite kanske någon matlagningsvideo någon gång sådär ibland. Men någon lite såhär nischad vlogg, jag vet. Yes. Men kom ihåg, ni är helt underbara precis som ni är, och ni duger precis som ni är. Kärlek, respekt, puss och kram. Hej.